Ni redo? Ja. 3, 2, 1. Yes. Hej allihopa, välkomna tillbaka till en helt ny video. Idag så kör vi faktiskt en debatt. Det var lite länge sedan, men vi är tillbaka med en skön debatt. Och ämnet idag är Israel och Palestina-frågan. Fortfarande relevant som vanligt. Den har varit det ett tag. Men ni har kommit med lite olika ämnen som vi har lagt upp innan. 4 ämnen var. Som vi ska alla gå igenom, och så får ni ha lite fri debatt däremellan i alla dessa ämnen. Jag vill, innan vi börjar, måste jag säga att jag är inte opartisk i den här debatten, utan jag är på samma sida som Liam är på i den här debatten, men jag kommer att göra mitt allra bästa i den här debatten för att vara 100% neutral och inte ta någons parti. Så ni alla kommer få, alltså om jag inte är det, så ja, då kommer jag få massa skit efteråt. Så i alla fall, välkomna båda två till den här debatten. Mm. Tack så mycket. Jag tänker ni kan ju få introducera er själva lite grann först. Liam, du kan ju börja berätta bara vem du är och sådär, och varför du gör den här debatten. Yes, Liam McCarthy heter jag. Jag är 27 år gammal. Konvertit till islam, men varit... min pappa har ursprung från Irland, och vi med Irlands ursprung och bakgrund har en stark koppling till Palestina-frågan sedan många, många år tillbaka. Jag skulle säga att de två delarna av min identitet har format mitt intresse för den här frågan och gjort att jag har velat lära mig mer och studera frågan. I övrigt så är jag socialarbetare till yrkesroll, och jobbar även som skribent på Morgondagens Media, ett nystartat mediebolag som lyfter många frågor kopplat till islam, men också världsfrågor och olika nyheter inrikes i Sverige då. Ja, och jag har kollat mycket på dig. Jag såg din debatt tidigare med Aron Flam till exempel. Jag tyckte du gjorde väldigt bra ifrån dig där. Så yes, jättekul att ha dig här på kanalen. Välkommen. Nu kan du introducera dig själv. Rasmus Severin ska vi säga. Ja, det står fel namn här. Jag har bytt på min Google och bytt i passet och sådär. Men det var ju förra året. Den som har följt mig på TikTok en gång i tiden vet varför jag bytt efternamn och så här. Men jag är 25 år gammal, bor i Funäsdalen. Jag är Israelvän. Är jag för att jag står upp för demokrati helt enkelt och den fria värld som vi lever i. Och sen har jag en judisk mor också. Så det är väl egentligen det här jag vill lägga min. Så jag jobbar som butikssäljare. Jag är här i Funäsdalen. Jag vet inte vad mer jag ska presentera om mig själv här och nu då. Okej. Identifierar du själv som jude själv alltså? Det är en komplex fråga kring min tro. Jag vill inte lägga ut det. Det är inte en teologisk debatt, utan det är mer en samhällsvetenskaplig debatt där. Absolut. Ja, men jag frågade bara dig personligen. Men okej. Men som jag har förstått det, jag har ju haft en del kontakt med religiösa judar då under åren. Och som jag förstår det, enligt liksom vad judendomen säger, så blir du jude eftersom att... Jag kan identifiera mig som det. Ja, the lineage kommer från mamman. Har jag förstått det rätt? Exakt. Och då kan jag identifiera mig det som, om jag skulle vilja göra det, skulle jag kunna göra. Sen skulle jag också kunna göra en fullvärdig bar mitzva till exempel. Skulle jag kunna göra en konvertit grej på riktigt, skulle jag kunna göra om jag vill. Nu har jag inte gjort det, utan jag har vuxit upp inom pingströrelsen istället. Och den har ju starka Israel. Ja, det är mycket starka Israelvänliga rörelser där, så att säga. Det är ju kommit naturligt där. Ja, men välkommen du också. Kul att du vill ställa upp. Alltså, jag har haft lite svårt att få folk som liksom är på din sida att faktiskt våga ställa upp, så respekt till dig för det. Jättekul att ni kör. Alltså, vi behöver fler sådana här debatter där folk vågar samtala de här liksom, ämnena. Verkligen. Så välkomna allihopa. All right. Så vi kommer gå igenom varje ämne. Vi har diskuterat och sagt att ungefär preliminärt 10 minuter ungefär per ämne. Vi har 4 ämnen var. Så vi kan ju börja med det första ämnet.
Vi kan börja med Liams första fråga, eller ämne som han har. Har stater som utför folkmord en rätt att existera på det slash de folkens bekostnad? Jag antar att du syftar på Israel då. Så du kan ju börja göra en introduktion för ditt ämne och vad du menade, förklara grejen. Absolut. Så definitionen av folkmord så som det framställs som en juridisk term handlar ju då om förgörelsen av ett folk helvis eller till viss del. Och sen så finns det vissa andra kriterier kopplade till detta som man talar om när man utvärderar huruvida något är ett folkmord. Och som vi vet så har den internationella rättsdomstolen dömt i en majoritet av domarna då som satt i det ärendet där Sydafrika åtalade Israel för folkmord, att det är så att ett a plausible genocide is happening. Det är så de har beskrivit det. Nu, Israel och en rad andra länder som inte har skrivit på the Rome Statute hålls inte till svars av den internationella rättsdomstolen, det vill säga de kan inte dömas av den här domstolen. De kan däremot åtalas och därefter så förväntas att det internationella samfundet ska hålla stater till svars oberoende av om de har skrivit på det här avtalet från Rom eller inte då. Så det som har skett är helt enkelt att man har fört ett åtal, man har tittat på bevisen och man har kommit fram till att det finns rimliga grunder för att säga att ett folkmord sker. Sedan finns det andra saker man kan titta på så som avsikten. Finns det uttalanden från politiska figurer, militära figurer inom den israeliska regeringen som tyder på att man vill förgöra det palestinska folket helt och hållet eller till viss del. Och sedan den 7 oktober 2023 så har vi sett flera sådana. Jag tog upp några exempel i min förra debatt med Aron. Bland annat så säger Israels president Isaac Herzog att hela Gazas befolkning kollektivt ska hållas till svars för det som hände 7 oktober 2023. Det här är ett klockrent exempel på kollektiv bestraffning. Att civila då i det här området hålls till svars för handlingarna som utfördes av den väpnade terrorstämplade då i västorganisationen Hamas. Men min poäng med den här frågan är ganska konkret. Stater som Israel, har de rätten att existera på bekostnaden av andra folk? Särskilt när vi ser i skrift och i tal att det finns helt enkelt en uttalad avsikt av att straffa eller skada i helt och hållet eller till viss del en befolkning. Ja, Rasmus, vad har du att svara på det? Ja, vi kan ju börja med att gå igenom antalet människor som har dött i Gaza om man ska lita på Hamas egna siffror. Så Hamas har svart bälte i att manipulera siffror. Och då har det dött ungefär 43 000 människor i det här kriget. Om man ska ta antalet födda 2022 så var det 60 000 människor. Med andra ord så har det fötts fler människor. Med rimlig grund så har det fötts fler människor än som har dött i det här kriget. Så, sen så har ju ICC som det rapporterar i här. Så har den här expertgruppen, den har ju totalsågat det här åklagarens egen anklagan på Israel. Israel ser till också att Gaza förses med kalorier motsvarande en genomsnittlig nordamerikan, lite mer faktiskt varje dag. Faktiskt per person där nere. Sen ska vi komma ihåg att Hamas faktiskt har mänskliga sköldar och det här är någonting som vi måste ta så. Och avsikten från Israel har aldrig någonsin varit att ta Gaza, utan det är bara att tillintetgöra Hamas en gång för alla. Och det här är hur tydligt som helst. Även som du refererar till Amalek. Med Amalek så är det så att det är samma sak har man
på förintelsemonumentet i Haag så har man det refererat till det. Men det var om nazisterna. Inte alla tyskar utan alla nazister. Samma sak här. Man menar Hamas. Man menar Hezbollah. Det är de man menar när man refererar till Amalek. Inte alla palestinier. Inte alla libaneser. Så. Ja, Liam, vad tycker du? Tycker du att de syftar på... Alltså, det är väldigt många olika punkter att svara till, men gällande just det här med kollektiv bestraffning, vi vet att majoriteten av bombräderna som genomfördes av det israeliska flygvapnet före december 2023 var opreciserade. Vi vet att man använde sig av bunker buster bombs, alltså 2000 ton tunga bomber, som opreciserat släpptes i en av världens mest tätbefolkade områden. Idén att man inte har kollektivt bestraffat Gazas befolkning, du måste helt enkelt leva under en sten för att tro att det inte är fallet. Vi vet också att Israel har använt sig av ett AI-system som heter Lavender, och i det systemet finns det något som kallas Where's Daddy. Det här systemet är ett AI-genererat system som angriper de man antar vara medlemmar i Hamas. Man följer efter dem genom deras mobiltelefoner, spårar dem medan de rör sig runt om i Gazaremsan. Och finns det rimlig grund att tro att de är aktiva medlemmar i Hamas eller på något sätt hjälper dem? Det kan handla om att ta ett telefonsamtal. Det kan handla om många olika typer, att man går och lämnar några typ av livsmedel eller vad det nu kan vara. Då fattar man beslutet baserat på det här AI-systemet att bomba den här personen. Men man väntar tills de kommer hem och lägger sig i sina sängar. Man bombar dem inte ute utan man väntar tills de är hemma med sina familjer. Det här systemet har använts av Israel under det här kriget. Och det har resulterat i att 900 familjer, hela släktträd faktiskt, har försvunnit. Har utplånats, varenda en. Så när du säger att Israel endast inriktar sig på Hamas, det stämmer helt enkelt inte. Till och med när man inriktar sig på specifika figurer, inte bara i Gaza men också i Libanon, så har man genom drönarattacker och annat inte bara haft ihjäl de figurerna man har varit ute efter att lönnmörda, men också deras familjemedlemmar. Så det här är definitivt inte preciserade attacker. Det här handlar om att kollektivt bestraffa en befolkning för att de gör motstånd mot ockupation. Det har alltid varit Israels modus operandi och vi ser otaliga bevis på detta. Okej, okay. Men vi kan börja med det här med bunkerbombarna. Det är ju så att Hamas har ju ungefär 50 mil, men det står egentligen på bäverbo i hela Gaza med, tack vare Hamas egna tunnlar. Det ska vi komma ihåg, och då är ju Israel tvungna att dels bomba de här tunnlarna och se till att Hamas inte finns där. Och de här tunnlarna finns ju där skolor och förskolor och sjukhus och liknande finns, och det innebär ju också att Hamas har mänskliga sköldar. Det är därför också det har varit så mycket. Varför okay. Det egentligen inte borde vara så pass många civila som har dött i det här kriget. Självklart tycker jag det är en tragedi när civila dör. Självklart, definitivt. Och Israel försöker ju minska det civila lidandet och det civila dödandet så långt det är möjligt. Jo, med tanke på... Låt mig ställa en fråga. Mossads högkvarter ligger i norra Tel Aviv. Är det att använder de i Tel Avivs befolkning som mänskliga sköldar? Nej, det gör de inte, utan de gör olika former av operationer. Vi har ju till och med sett det för 2 veckor sedan, såg vi den här som var skitbra när ens bollar blev 0 bollar när de sprängde bort deras bollar i samband med de här personsökarna. Det är exempel på. Vi behöver inte gå till den punkten, men CIAs före detta huvuddirektör har beskrivit det där som ett terroristattentat. Men vi ska inte gå dit än. Mossads högkvarter ligger i norra Tel Aviv. Okay. Det ligger i ett civilt område. Använder Mossad Tel Avivs befolkning som mänskliga sköldar? Det gör de inte, för de gör operationer på andra ställen som jag har sagt. Nej. Men han sitter på... Mossad är ett... De är inte civila, eller hur?
Nej, det är ju en regerings... Det är en myndighet. Det är en del av Israels försvarsmakt. Och i och med att de har sitt huvudkvarter i centrala Tel Aviv, i norra Tel Aviv, mitt bland civila byggnader, är det då, använder de då det kvarteret och de områdena som mänskliga sköldar enligt dig? Jag skulle du också säga att Säpo använder mänskliga sköldar med andra ord. Det, alltså det på samma låt mig förklara. Om Ryssland angriper Stockholm imorgon och de släpper en bomb över Säpos högkvarter, då skulle jag inte säga att Säpo använder människorna som bor i det området som mänskliga sköldar. Varför? För det finns internationell folkrätt. Det finns krigsregler. Det finns regler kring hur man för krig. Och det enda landet i världen som bortser ifrån de reglerna, nonchalerar de reglerna utan konsekvenser med total straffimmunitet är Israel. Inget annat land, inklusive Ryssland, kan agera på det sättet utan att få några konsekvenser av det internationella samfundet. Att de har visst fått en massa, inget annat land i världshistorien har fått så många resolutioner emot sig som just Israel i FN. Jag vill bara säga det. Flika in den lilla detaljen. Ja. Och varför? Varför har de fått resolutioner emot sig? Ja, det är därför att FN är en klubb för diktaturer. FN är en klubb för diktaturer? Ja, eftersom... Okej, så FN har ju grundat reglerna kring krig, eller hur? Det är ju FN, det är det internationella samfundet som har utvecklat... Det var väl Nationernas förbund som klubbade igenom Genève-konventionen, eller så var det internationella samfundet. Okej. Följer Israel Genève-konventionen? Så långt det är möjligt, ja. Långt det är möjligt. När de släpper fosfor över Gaza, när de släpper fosfor över södra Libanon, följer de Genève-konventionen? De använder... Det är förbjudet att använda Genève-konventionen. Vadå? Förbjudet att använda Genève-konventionen. Det är förbjudet att använda kemiska vapen. Riktat mot militärmål. Så när Israel släpper fosfor... fortfarande tycker jag att man inte skulle ha använt det. Jag tycker inte att Israel skulle ha använt vit fotboll. Vit fotboll är förbjudet, ja. Hamas använder inte vit fosfor. Hezbollah använder inte vit fosfor. De använder mänskliga sköldar istället. Okej, okay. Återigen. Dela med mitt argument nu. Okay? När Israel placerar sina högkvarter och sina flygbaser och militärbaser inom Israel nära bosättningar, nära städer där det bor civila israeler, använder de israelerna som mänskliga sköldar enligt dig? Du har redan svarat på den här frågan. Du har inte svarat på frågan, för du kan inte svara på frågan. Av den enkla anledningen att den här termen mänskliga sköldar har debankats totalt. Faktum är att de enda som använder mänskliga sköldar är Israel när de går in i Västbanken. De tar slumpmässiga palestinier från sina hem, placerar dem, antingen spänner de fast dem vid sina pansarvagnar. Det finns massor med bilder från flera krig de har haft i Västbanken och i Gaza. Eller så tar de en palestinsk man, de lägger en kavel runt hans mun och runt hans ögon. Och så har de honom framför sig när de går in som små fegisar in i områden där de vet att det finns krigare. För de tycker inte om att slåss mot soldater. De tycker om att ge sig på små barn och kvinnor och andra som inte kan försvara sig själva. Det är så Israel agerar gång på gång på gång på gång mot sina fiender. Vi ser det i södra Libanon, vi ser det i Palestina. Vi har sett det otaliga gånger i andra konflikter de har deltagit i. Okej, vad ska jag bemöta där? Liksom att Hamas har mänskliga sköldar, det vet vi redan att Hamas gömmer sig. Du upprepar det, men du har inte bevis. Nej, men så att de gör det, det är fakta. Det blir, kolla, jag tror att han menar lite, tycker du inte att det blir samma, lite dubbelmoral om du inte har samma måttstock där? Om måttstocken är att de gör det bland civila. Endast araber kan använda mänskliga sköldar. Om man är jude så kan man inte använda mänskliga sköldar. Förstår du vad han menar med den punkten? Undviker det till största möjliga mån. Och är det så att IDF sysslar med sånt, så är det absolut någonting som de ska sluta med omedelbart enligt min ståndpunkt. Okej, så ja, alltså. Ska vi ta nästa ämne eller? Ja.
Vi hoppar vidare. Sveriges förhållande till Israel-Palestina och vilken politik ska Sverige föra i denna utrikespolitiska fråga? Du kan ju... Yes, det Sverige borde göra först av allt är att dra tillbaka statsbildningsformen om Palestina. Sen ska vi erkänna Israels huvudstad som Jerusalem. Sen ska vi flytta den svenska ambassaden till just nämnda stad från Tel Aviv. Och sen ska vi erkänna Golanhöjderna som Israels territorium, dra tillbaka allt bistånd till UNRWA och andra organisationer som säger att Israel ska existera eller liknande. Och varför tycker du? Varför jag tycker att vi ska erkänna Golanhöjderna? Eller ska vi börja med UNRWA? Ska vi börja med UNRWA? UNRWA har terrorister som har haft eller som har åtalsimmunitet för att de deltog i 7 oktober-attackerna, deltog i massakrarna den 7 oktober. Det här finns på bildbevis och då ville de inte överhuvudtaget sätta de här inför rätta. Och det här är också ett bevis på att FN på något sätt allt motarbetar Israel. Samtidigt som Golanhöjderna ska erkännas som Israels territorium om den enkla anledningen att Israel är rättmätig administratören av detta område. Då Israel faktiskt kontrollerar området och försvarar det här området. Assad, familjen som är väldigt nära Putin och Ryssland. De försvarar ju inte det här området uppenbarligen och inte gjort det sedan 80-talet när Israel annekterade det här. Sen ska vi flytta, Israels huvudstad är Jerusalem, så jag förstår inte varför vi inte ska ha vår ambassad där helt enkelt och inte erkänna det som Israels huvudstad. Så, där någonstans där släpper jag in Liam. Jag hade andra saker som jag ville ta upp, men jag kommer bli tvungen att besvara några av de här grejerna. Först och främst, vad gäller Golanhöjderna. Hela det internationella samfundet, med undantag för vissa kristna fundamentalister i USA och judiska extremister, erkänner att Golanhöjderna är ockuperad mark. Det tillhör Syrien. Det har alltid tillhört Syrien. Som du nämnde så har det annekterats genom väpnad konflikt under tidigare krig med Syrien. Det är inte tillåtet att annektera mark genom väpnad krigsföring. Det är exakt det som det internationella samfundet försöker hålla Ryssland till svars för i fallet med östra Ukraina och Krim. Så du kan inte ha en måttstock när det kommer till ryssar och en annan måttstock när det kommer till israeler. Antingen är vi konsekventa med internationell folkrätt eller så väljer vi och vrakar beroende på vad vi tycker och känner. Det är det första. Vad gäller att göra Jerusalem till Israels huvudstad. Alltså, först och främst så är det här en del av en större rörelse. En större rörelse som handlar om att stjäla mer mark i östra Jerusalem där det finns en hög palestinsk befolkning. Alla de som pushar för den här rörelsen, Temple Movement, det handlar ju om att riva ner Al-Aqsa-moskén. Det handlar om att annektera områden och bostadsområden som Sheikh Jarrah exempelvis under tidigare år. Den här videon gick viral från Sheikh Jarrah där en tjock bosättare från Long Island går in och stjäl ett palestinskt hem och så säger han, men om inte jag gör det så kommer någon annan göra det. Det här är liksom målet. Målet är att sakta men säkert trycka ut palestinierna och araberna från inte bara Jerusalem men hela det historiska ockuperade Palestina. Men man nöjer sig inte där. Man vill roffa åt sig Libanon, man vill roffa åt sig delar av Syrien, man vill roffa åt sig andra delar. Och det enda egentliga argumentet är att de här människorna är araber, de är muslimer, därav så är de lägre stående, mindre värda och deras rättigheter är inte lika viktiga. Och det finns inget riktigt argument för att flytta Israels ambassad någonstans, utan det enda målet, det enda uttalade målet som Likud-partiet, som är Benjamin Netanyahus parti, det står uttryckligen i deras partiprogram. Ingen palestinsk suveränitet mellan floden och havet. Så den där termen between the river and the sea, det där är Likuds partiprogram. Benjamin Netanyahus parti. De vill göra allt för att hindra en tvåstatslösning. Eller mitt förslag, vilket är en enstatslösning där alla människor oberoende av etnisk eller religiös bakgrund har samma rättigheter mellan floden och havet.
Så det här är situationen. Situationen är etnisk rensning och ockupation. Och det är inte någonting som började förra året, utan det har pågått i 76 år. Sponsrat av Storbritannien, sponsrat av Frankrike, sponsrat av USA, sponsrat av Tyskland. Och om Europa bryr sig så mycket om det judiska folket och deras välbefinnande, då kan de väl upprätta en judisk stat i Tyskland. Jag trodde att det var tyskarna och inte araberna som utförde Shoah, förintelsen mot det judiska folket historiskt. Så du kan inte, som Edward Said säger, göra ett annat folk till offer för att du en gång i tiden var ett offer. Och bara för att du har en historisk eller religiös koppling till en viss bit land betyder inte att du har rätten att klampa in där, sparka ut människor från sina hem och roffa åt dig marken bara för att du har större vapen och mer uppbackning. För då kan Ryssland göra samma sak i Ukraina. Återigen, vi kommer tillbaka till det exemplet. Vi kan börja där med Golanhöjderna, skillnaden mot Krimhalvön. Det är att Israel utförde faktiskt ett försvarskrig mot Syrien 1967. Om man har tagit Golanhöjderna för att kunna försvara sig. För att om Assad-familjen skulle ha Golanhöjderna så skulle Golanhöjderna lätt kunna vara en avfyrningsramp. Inte bara för Syriens armé utan även för Hezbollah. Hur är det annorlunda än Putin i Ryssland, i Ukraina? Hur är det annorlunda? Han gick ju bara in och agerade det här området. Han gick ju bara in och gjorde det. Utan att föra ett krig. Hans argument är att NATO kan använda Ukraina som en avfyrningsramp för attacker in i Ryssland. Och det är precis det NATO gör just nu. De skickar drönare och andra vapen in mot Ryssland och attackerar ryssarna på rysk mark. Och det var precis det argumentet Putin använde som grunden till varför han invaderade Ukraina till att börja med. Exakt. Det var mer nazifiering och att han anklagade mer eller mindre Ukraina för att begå ett folkmord där. Men nazifiering där med tanke på... Hur försvarar man sig på bortaplan? Kan du förklara det? Hur försvarar man sig på bortaplan? Hur menar du? Alltså, kan du utveckla frågan lite mer? Golanhöjderna tillhör Syrien. Shebaa-gårdarna tillhör Libanon. Västbanken tillhör det palestinska folket. Och FN har gång på gång bekräftat att palestinska folket har rätten att åberopa en stat i Gaza och i Västbanken. Så de områdena, Shebaa-gårdarna i norra södra Libanon, Golanhöjderna i södra Syrien och Västbanken och Gaza, det här är ockuperad mark. Israel ockuperar den här marken enligt internationell folkrätt. Hela det internationella samfundet, med undantag för möjligtvis USA, håller med om detta. Så frågan är, hur försvarar man sig när man ockuperar någon annans mark? Hur försvarar jag mig i motståndarlagets borta plan i straffområdet? Hur försvarar jag mig där? Förklara det. Det går väl om du kan svara på det lite, sen kan vi säkert byta ämne. Om du blir attackerad så försvarar du väl dig tillbaka, och det är det Israel har gjort gång på gång på gång på gång i Golanhöjderna. Sen vill jag bara säga det här med att du säger att Israel utför någon form av etnisk rensning. 20% av Israels befolkning är araber. Ja, vill jag bara säga att detta staten i hela Mellanöstern där araber är lika inför lagen. Precis. Nej, som judar, kristna, ateister med mer. Vad menar du det? Det finns över 60 lagar. Ni kan gå in på nätet och ni kan söka på adala.org. Adala är en israelisk människorättsorganisation grundad av israeler och palestinier. De dokumenterar över 60 olika lagar som diskriminerar mot icke-judar inom Israel. Och det är värre än så. Israel diskriminerar till och med mot judar som Rasmus exempelvis, eller personer med judisk bakgrund som Rasmus. För att om du som en person med judiskt påbrå identifierar dig själv som jude eller ateist, då kan du göra elia. Du kan få automatiskt medborgarskap och flytta ner till Israel och bo i något baxat hem, något stulet hem. Men om du identifierar dig som kristen eller muslim, då har du inte rätt. Då får du inte automatiskt ett israeliskt medborgarskap. Och det här är nedskrivet väldigt tydligt i the basic
the basic law of 1950 of Eliyah. Eliyah betyder återkomst på hebreiska. Det står uttryckligen att alla personer med judiskt påbrå eller som har släktingar som har judiskt påbrå har rätten till återvändo utom de som ändrar sin religion. Med andra ord, om du som jude konverterar till buddhismen, kristendom, islam så har du inte längre rätten att komma tillbaka till landet. Låter ganska antisemitiskt. Du har rätt att komma tillbaka, men att du får ett snabbare medborgarskap genom Elia får det. Jo. Hade du kunnat tänka dig göra Elia? Jag skulle kunna absolut sätta dig under ett övervägande, men det är ingenting som jag har i pipeline just nu i alla fall. Okej. Okay. Yes. Vi har rört många punkter, men jag skulle vilja prata lite kring Rasmus fråga om det går bra. Jag förstår att vi inte har så mycket tid, men bara vad gäller Sveriges förhållande till Israel-Palestina-frågan. Det fanns en man som var medlem i den svenska kungafamiljen som israeler och sionister inte tyckte särskilt mycket. Han heter Folke Bernadotte. Folke Bernadotte var en människorättshjälte. Han var medlem i svenska kungafamiljen. Han räddade massor med judar från förintelsen och jobbade för FN. Och när han åkte ner till Palestina och nyligen bildade Israel 1948 och återrapporterade till FN om vad som skedde där nere, nämligen katastrofen eller Nakban på arabiska, där 750 000 palestinier förvisades från sina hem, landsförvisades och fick inte återvända. Du nämnde att 20% av Israels befolkning är araber. 100% av det områdets befolkning var araber en gång i tiden. I alla fall, vad hände med Folke Bernadotte? Folke Bernadotte mördades av ett gäng judiska sionistextremister som hette Lehi eller Sterngänget. De pepprade sönder hans bil när han reste på vägarna i Palestina. Och vad hände med ledarna för Sterngänget och Lehi? En av dem, Yitzhak Shamir, gick vidare till att bli president i Israel. Så terrorister grundade Israel. Terrorister som Lehi och Sterngänget och Haganah. Bernadotte räddade judar från förintelsen och tacket han fick från Israel var att bli klippt helt enkelt. Jag ska säga att Sverige bär ett visst ansvar, liksom resten av Västeuropa, för vad som hände under förintelsen, eller Shoah på hebreiska. Sverige bidrog till det rasbiologiska och antisemitiska tankegodset som senare ledde till bildandet av partier som Sverigedemokraterna exempelvis. Man vill inte ha judar i Europa, därför etniskt rensades judar från Europa i flera vågor sedan korsriddartiden ända fram till förintelsen. Därmed är det Europas ansvar att ingripa diplomatiskt och ekonomiskt för att stoppa orättvisorna som pågått i decennier mot palestinier, precis som man gjorde i Sydafrika. Och jag återupprepar min fråga sedan tidigare. Om det var tyskarna som utförde förintelsen, varför kan de inte ge bort en del av Tyskland till judarna? Idag så åtnjuter tyskarna en oerhört diverse olika rättigheter. Om vi tar Rasbiologiska institutet som du var inne på, absolut att det blev en... Alltså jag är övertygad om att förintelsen skulle inte skett i den omfattningen och absolut inte gått så pass snabbt fram om inte det vore för att Hitler och Nazityskland... Karl, du får väl ta och mjuta mig när jag sa Adolf Hitler där, men ja. Tror du det är fel? Alltså, ta och blipa för att annars så kan det ju vara YouTubes algoritm. Ja, okej. Säg mustaschmannen istället. Vi kan hänvisa till honom. Men... Ja, mustaschmannen blir bra. Okej, jag tar och svara. Men vi kan börja med Rasbiologiska institutet. Jag är övertygad om att förintelsen skulle inte ha gått lika snabbt fram och absolut inte haft den stora omfattning som den hade om inte det vore för att den där misslyckade österrikiska konstnären som sen blev tysk diktator med en tandborstmustasch. Om inte han skulle tagit inspiration från Herman Lundborg och det svenska rasbiologiska institutet. Och det här är någonting vi behöver göra upp med i Sverige. Och någonting annat vi behöver göra upp med när det kommer till den här frågan Israel-Palestina, det är faktiskt att utreda
ordentligt modet på Folke Bernadotte så långt det är möjligt. Jag har ju en viss förmåga av i det här landet att inte utreda brott på viktiga statsmän. Och där måste vi väl hålla med om att där kan vi göra ett utbyte med Israel och liknande för att bistå i en utredning kring mordet. För det blev inte utrett ordentligt från båda håll, för att Sverige ville inte heller göra det ordentligt. Så där kan vi faktiskt ta upp den förundersökningen igen och göra det ordentligt. Och det håller jag med om. Och nu är ju de människorna döda sedan länge, de som gjorde morden där. Men skulle de vara det, då skulle de få sitta i livstidsfängelse. Självklart, det håller jag med om när det kommer till det. Så. Ja, var det någonting du ville tillägga där avslutningsvis? Vi kan gå vidare, men min poäng är här att Sverige bör upprätthålla internationell lag. Vi tycker om att kritisera Ryssland idag. Vi tycker om att beskriva dem som en skurkstat och som att de oprovocerat invaderade Ukraina. Och så må vara fallet. Men man kan säga samma sak om Israels invasion av Egypten. Man kan säga... Rasmus, får jag fråga dig, vart ställer du dig alltså, i Ryssland-Ukraina-frågan? Tycker du att Ryssland är fel? Slava Ukraina brukar ju säga till de ukrainska arbetare som kommer in och blir mycket glada när man säger det. Så. Det är rätt tydligt att jag börjar med vad du sa. Alltså, vad tycker du att Ryssland är fel? Jag är pro-ukrainsk, men min poäng här är att dels så har Israel... Före 7 oktober hade de väldigt varma relationer med Ryssland. Israelisk teknologi användes faktiskt och såldes till ryssarna för att kriga mot ukrainarna. De spelade lite båda sidor där, eftersom en stor del av Israels befolkning är från Ukraina och Ryssland. De är inte från Palestina, det historiska Palestina. Men också faktumet att, återigen som jag sa, Putin gjorde en copy-paste av det israeliska argumentet. Det finns inget palestinskt folk, det finns inget ukrainskt folk. Vad heter det? Ukraina är rysk mark historiskt, Palestina är judisk mark historiskt. Det är exakt samma argument. Det finns... Du får hoppa in och avbryta. Ja, men vi kan börja med att det finns visst palestinskt folk. Det finns det. Det är bara massa radikala och extrema sionister som tror någonting annat. Men Palestina är ju faktiskt idag inget land, för att man har ingen gemensam regering, och sen att man har territoriella disputer om vad man anser är sitt eget land. Till exempel om vi tar uppfattat till exempel regeringspartiet i Judén och Samarien. De anser ju att hela regionen Palestina tillhör dem, att det är deras land. Och därför så saknar man den grunden vad det gäller folkrätten, att kunna räkna sig som ett land. Absolut, man har ett folk, men sen är det den här regeringen som man behöver, en gemensam regering. Det finns ju en till regering också, de heter Hamas, men de spör Israel skiten ur där nere i Gaza. Har kraftigt avmonterat dem från makten. Och sen är det att man saknar en gemensam grund för vilka territoriella anspråk man har. Så. Vart fick du det ifrån att Hamas håller på att förlora i Gaza? Vart fick du det ifrån? Eftersom Hamas har blivit så kraftigt tillbakatryckta, och att de har ju absolut inte samma kontroll över Gaza som för ett år sedan. Okej. Målen med invasionen av Gaza var två stycken. Ta hem gisslan och besegra Hamas. Har Israel lyckats med någon av de två målen? Inte än, men man är på god väg. Det vill jag bara säga. Och där kriget skulle kunna ta slut inom 10 minuter om bara Hamas ger från sig vapnen. Alternativt och ger sig själv till rättvisan. Och sen att Hamas ger från sig gisslan. Så enkelt är det. Men istället så har man velat föra krig bakom civilbefolkningen och hålla den här gisslan stången, så därför har inte Israel haft något val överhuvudtaget än att fortsätta det här kriget. Och vilken annan nation som helst skulle man ändå tycka att det var legitimt att man gör, men bara för att det är Israel så är det tydligt att
Israel ska ju inte få göra detta. Jag tänker så här, det här, ni kan debattera just den här frågan hur länge som helst, men det är lite samma fråga. Jag vill bara poängtera att det finns inga bevis överhuvudtaget att Hamas håller på att besegra, snarare tvärtom. Okonventionell krig, icke-konventionell krigsföring och grilla krig går ut på att gömma sig och att ligga i bakhåll mot en konventionell armé. Och vad gäller att besegras, det finns inget sätt att besegra en grilla armé för att den befinner sig per definition bland befolkningen. De går inte runt med uniformer på det sättet för att skilja. Det stämmer. Men poängen är att konventionella arméer vinner aldrig krig historiskt sett. Vi såg det i Vietnam, vi såg det i Afghanistan. Det finns inte ett enda exempel i världshistorien där en icke-konventionell gerillaarmé har förlorat ett krig mot en konventionell armé. Och det är det vi ser i Palestina och i Gaza, och det är därför man kollektivt bestraffar civilbefolkningen, för man kan inte besegra Hamas. Du nämnde om att släppa bunkerbomber på tunnlar. Det fungerar inte. Israel har förstört 66% av alla byggnader i Gaza. Det finns inga byggnader kvar. Det finns inget liv kvar. Man har förstört hälsoklinik. Man har förstört moskéer. Man har förstört kyrkor. Man har förstört vattentankar. Man har förstört all infrastruktur som krävs för att leva ett fungerande liv i Gaza i någon mån. Så de enda som drabbas av det är civilbefolkningen. Hamas har sina resurser under tunnlarna som du nämnde. Men Hamas har inte besegrats överhuvudtaget. Snarare det Israel har gjort genom att straffa hela befolkningen i Gaza är att de har ökat stödet för Hamas, och de har skapat fler människor som kommer gå med i Hamas till följd av hur de har agerat. Det finns en video på Al Jazeera English, en dokumentärfilm. De har dokumenterat 2500 sociala mediekonton som tillhör israeliska soldater. På de här kontorna finns det videor där de spränger kyrkor, spränger moskéer, spränger bostadshus, spränger hälsokliniker, poserar med kvinnliga underkläder, leker småbarns leksaker. Alltså det här är en psykotisk, fanatisk, rasistisk, fascist armé. Ingen annan disciplinerad armé i världen beter sig så som Israel gör. Amerikanerna betedde sig inte så här i Irak. Ryssarna betedde sig inte så här i Afghanistan. Ingen annan armé är så odisciplinerad som israelerna, och det är därför de får stryk av Hezbollah och Hamas i södra Libanon och i Gaza. Hamas har inte besegrats, Hezbollah kommer inte heller besegras, och Israel har lagt sig i en rävsax på grund av sitt beteende, för nu har hela världen börjat isolera sig sakta men säkert från Israel på grund av deras handlingar. Israel, vi ska ju gå in och debattera Hezbollah om ett litet tag, men om vi tar upp de här, när det uppdagas så tar ju Israel avskedar, det vill säga kickar de här personerna och inleder ju en förundersökning om de begår krigsbrott i IDFs namn, i tjänsten. Så jag vet inte vad du pratar om där. Och sen så att Hamas gömmer sig bland moskéer, de gömmer sig bland sjukhus, flyktingläger, skolor, förskolor, lekplatser och så vidare och så vidare. Det finns otaliga exempel på när Hamas gör det. När Israel kommer fram med sådana bevis, då är det tydligen sionistisk propaganda. Om man bombar skolan för att de gömmer sig bland civilbefolkningen. Om det är så att Hamas befinner sig där inne, i normalt sett så är det ett skyddsobjekt enligt internationell rätt. Men när Hamas har tagit det här i besittning, då har den armé som kommer rätt att gå in där. Hur besegrar man Hamas? Vänta nu. Du säger att de har tunnlar. Hur besegrar man dem och hur kommer man åt deras tunnlar? Genom att spränga byggnaderna som är över marken? Ja, för att det finns sådana bomber som går ner i tunnlarna. Bland annat. Det är en taktik. Är det här Super Mario? Är det här Sonic the Hedgehog? Det här är inget spel. Vi pratar om all infrastruktur över marken sprängs. Bomberna går inte ner i tunnlarna.
Va? Hur går de ner? Jo, det finns vissa såna bomber. Det finns vissa såna bomber som går ner i tunneln. Okay. Vad är det för bomber? Det finns såna tunnelbomber. Nu ska jag bara googla upp. All right. Ja, men strunt samma. Vad är det för bomber som jag sa? Men okej, okay, men tycker du att det hade varit okej om man gjorde så i Sverige? Om säg att Ryssland attackerade Sverige eller tvärtom eller ja, nu, men alltså, tycker du att det är okej att döda massa liksom oskyldiga barn i en om jag säger så här att om Wagnergruppen skulle inta Karolinska i Huddinge så tror jag nog att vem som helst skiter blanka fan i hur försvarsmakten befriar Karolinska i Huddinge från Wagnergruppens grepp. Jag tror att vem som helst håller med om den saken. Bara det att de... Jag tror att majoriteten av världens befolkning har visat väldigt tydligt miljontals människor som har demonstrerat mot Israels aggression sedan 7 oktober 2023 i alla storstäder, alla huvudstäder i världen, inklusive USA, där de har stöd och är beroende av USAs stöd. Hela världens befolkning i stort sett, den överväldigande majoriteten, håller inte med ditt resonemang. Vi har klar och tydlig statistik i hur många människor som har gått ut i de här demonstrationerna. Hur många människor som har svarat på enkätstudier där de säger att de anser att Israel bör sanktioneras, att man inte bör sälja vapen till Israel, att man har en negativ syn på Israel och israeler och så vidare. Statistiken talar för sig själv. Den överväldigande majoriteten av världens befolkning representeras av politiker eller anser själva att det Israel gör är totalt oproportionerligt. Och det är därför den goda kom på republik. Känner du till, för du kan alltid säga att ja, det är bara diktaturer, men det ändrar inte faktumet att majoriteten av världens befolkning håller inte med ditt resonemang objektivt. Men känner du till Dahia-doktrinen? Va? Kan du beskriva? Det är en uttalad del av den israeliska taktiken i krigsföring mot grupper som Hezbollah och Hamas. Dahia-doktrinen, och du kan söka på det här och kolla upp det själva, tro inte på mig. Dahia-doktrinen handlar om att kollektivt bestraffa befolkningen i fiendeterritorium till den nivå att de inte klarar av längre och att de kräver eller ber den väpnade gruppen bland dem att sluta kriga mot Israel. Så det här är definitionen av terrorism. Att kollektivt bestraffa, definitionen av terrorism, att utföra våldshandlingar mot en civil befolkning för att påtvinga dem en viss politisk handling. Det här är ordboksdefinitionen av terrorism. Våldsamma handlingar mot en civilbefolkning för att få dem att gå med på dina politiska krav. Det där är definitionen. Så Israels... Det är väl det Hamas gör? Nej. Hamas existerar... Vill göra folk mot alla judar? Du kan trycka ur dig de här propagandatermerna, men det betyder ingenting i verkligheten. Det betyder deras egna stadgar. 1980-talet grundades Hamas. Palestina har varit under ockupation sedan 1948. Redan före 1948 utförde judiska terroristorganisationer terrorattentat. Låt han prata färdigt och så får du ta det. Sprängandet av kung David-hotellet där man dödade män, kvinnor och barn, bland de judar, bland de brittiska diplomater och så vidare. Det här är helt enkelt Israels taktik att gång på gång på gång använda oproportionerligt våld mot civilbefolkningar för att tvinga dem att gå med på deras politiska krav. Och det har inte funkat. Det har inte funkat, för resultatet av detta är att folk har blivit lacka, folk har blivit arga, folk har blivit radikala och de har istället tagit upp vapen och krigat mot Israel. Så Israels agerande före 1980 ledde till grundandet av Hezbollah. Israels agerande före 1980-talet ledde till grundandet av Hamas. Dessa organisationer existerade inte före dess. Men ockupationen existerade.
Ja, men, om vi börjar med att gå igenom det publika stödet, var det därför Eden Golan kom tvåa bland publikens röster eller för att Israel inte alls har något stöd i Europa eller? Det är en hel del... Förklara så att tittarna förstår och allting och vad du menade. Ja, i samband med Eurovision finalen så kom Eden Golan och Israel tvåa om man bryter ner på publikens röster. Djurens röster. Jag sa världens befolkning, jag sa inte Europas befolkning. Om vi tar det som ett exempel, Europa står för ungefär, jag tror inte ens det är 25% av världens befolkning. Om vi pratar om de stora befolkningsrika länderna, då pratar vi om BRICS, vi pratar om Ryssland, Kina, Sydafrika, Indien, de här länderna, Brasilien. Alla de här länderna, inte bara regeringarna utan även befolkningen, har visat väldigt starkt stöd för den palestinska frågan. De har tagit väldigt tydlig ställning och sagt att det Israel gör är krigsbrott och går emot internationell folkrätt. De förhindrar en fredlig lösning i Palestina-frågan. Hela världen är överens i stort sett, med undantag för en liten grupp i Europa och i USA. I USAs fall så är det till stor del kristna fundamentalister och judiska sionister då, sekulära och religiösa. Och i fallet med Europa så är det till stor del sekulära högerextremister eller människor som har islamofobiska åsikter, och därför så stödjer de Israel. Inte för att de har någon slags kärlek för Israel, utan de tycker om Israel för att Israel gör det de gör mot araber och muslimer. Okej, då vill jag bara säga att Eden Golan fick flest publikröster faktiskt från Sverige. Men om vi säger så här med fred, så varje gång man har begärt att få fred utav Israel så har fått det. Dock så när Yasser Arafat var, varför det inte blev fred under Yasser Arafats tid, för att Israel gav ifrån sig på exakt alla punkter till Yasser Arafat, förutom den att Israel helt skulle utplåna som stat, inte skulle existera längre som stat. Så varje gång man har fått, eller sökt fred hos Israel så har man fått det. Och det ska vi komma ihåg, att Israel ger från sig mark. Om det så är ens en kvadratmeter som Israel existerar på, så är de nöjda med det, israelerna. Och det ska vi komma ihåg, att Israel har varit väldigt noggranna med att alltid se till att det finns, alltså att man ser till att skapa fred. Man har alltid varit det. Man är nere nu i Libanon nu. Där har man varit väldigt precisa mot Hezbollah. Mer precis operationen vad som har varit där. Om vi säger den här attacken med personsökarna. Det var ju så att Hezbollah köpte... Personsökarna-attacken var precis. Ja. Det bara det att de köper utav sin egen fiende, personsökare och walkie-talkies. Och sen spränger Israel bort bollarna på de här. Och det har varit en väldigt precis attack. Precis attack. Mer kirurgisk precis attack kan man inte göra i krigsföring. Är det inte barn som har dött oskyldiga barn liksom, i den här attacken? Ja, att ha dött barn i Gaza, absolut. I den Libanon. Libanon menar jag. Ja, absolut att det kommer barn i krosselda för att... Var den verkligen jätteprecis då som du säger? Ja, men det är en civil per 1000 terrorister som skadades eller dog i samband med den attacken. Så mer precis attack får man inte. Så här. Först och främst. Att använda personsökare på det här sättet är inte bara ett folkrättsbrott. Utan det är ett folkrättsbrott att använda den här typen av civil infrastruktur mot en fiende. Det är inte tillåtet enligt internationell folkrätt. Det är det första. Oavsett om de är krigare eller inte. Det andra är att när det kommer till Libanon, bara Libanon, nu bortser vi från Gaza, över 100
sjukvårdsarbetare har dödats under den senaste tiden i Libanon av Israel. Israel använder sig av högtalare i södra Libanon i områden de ockuperar och säger till sjukvårdare, kom inte in och försök ge folk vård, vi kommer döda er. Okej? Okay? Det här är något som sker just nu. Just nu stoppar de sjukvårdare från att gå in och vårda människor. Sjukvårdare är enligt internationell folkrätt skyddade. Man får inte skada sjukvårdare i en krigszon. Så idén om att de är precisa eller att de inte inriktar sig på journalister, inte inriktar sig på sjukvårdare, inte inriktar sig på barn, inte inriktar sig på massvis med andra civila personer som inte får man inte får inrikta sig på det, du lever helt enkelt i en alternativ verklighet. Sanningen är den att i ingen annan konflikt har lika många sjukvårdare dödats, journalister dödats, djur, alltså de har bombat häst och vagn, de har bombat häst och vagn som har transporterat människor som har varit skadade. Allt det här finns på kamera, vi har livestreamat, man har sett det här under ett helt år. Och idén att Israel inte inriktar sig på civila mål och inte inriktar sig, det är inskrivet i deras, alltså själva taktiken som IDF använder. Återigen, googla Dahia-doktrinen. Tro inte på mig. Kolla upp det själva. Någonting ni även borde kolla på är Hannibal-direktivet. Hannibal-direktivet är en taktik som israelerna implementerade 2006 då Hamas tillfångatog och kidnappade en israelisk soldat som hette Gilad Shalit. Det man gjorde var att man bombade Gaza urskillningslöst som ett försök att se till att Hamas inte kunde ta några gisslan helt enkelt. Och sen till slut så var man tvungen att förhandla med Hamas. Så situationen är som den är. Hannibal-direktivet är en uttrycklig del av Israels taktik där de ger sig på fienden när fienden tar gisslan, även om de har ihjäl gisslan i processen. Israel har dödat fler gisslan i Gaza än de har räddat. Dahia-doktrinen är väldigt tydlig. Det handlar om att kollektivt bestraffa en befolkning för att tvinga dem att gå med på deras politiska krav. Allt det här finns i text, det är utskrivet. Det är väldigt lätt att ta reda på. Det är ingenting som jag hittar på. Det är väl dokumenterat av andra personer. Jag vill bara göra en poäng gällande det här med Osloavtalen. För han nämnde det här med Arafat och förhandlingarna. Shlomo Ben Ami, som var en del av den israeliska delegationen som förhandlade i det ärendet, han skriver i sina memoarer att om jag var Arafat så hade jag inte accepterat den här dealen. Jag hade inte accepterat den här dealen om jag var Arafat. Han sa det själv. Så den här idén att Israel bara har gått med på allting och bara vill att leva i fred med sina grannar, det är totalt skitsnack. Nej. Allt skitsnack. Israel har invaderat Egypten. De har invaderat Syrien. De har invaderat Västbanken många, många gånger om. De har invaderat Gaza. De är inte en fredlig aktör i regionen. Israel är snarare de som orsakar mer krig och mer oroligheter i regionen än någon annan. Glöm inte att det var Benjamin Netanyahu som ställde sig framför kongressen 2003 och ljög för kongressen i USA och sa, om ni invaderar Irak så kommer ni se positiva konsekvenser i regionen för amerikanska intressen. Vad var de positiva konsekvenserna? ISIS. ISIS var de positiva konsekvenserna. Och ISIS tyckte Israel om, för de destabiliserade Syrien som var en av deras strategiska fiender. Om vi börjar med att varför det inte är terrorbrott det här med personsökarna. För att det var Hezbollahs egen utrustning som man gav sig på. Det vill säga en terrorgrupps egen infrastruktur som man gav sig på. Sen har man varit väldigt precisa när man har gjort sina bombningar och nu när man har gjort den här markinvasionen som definitivt inte är lika stor som man gjorde för ett år sedan när man gick in mer eller mindre med fullt artilleri i Gaza, men att man samtidigt då. Ja, men därför att det är fiendens egen struktur, och den här fienden har ju redan förklarat krig på Israel. Och du pratar om urskillningslöst bombande. Så här ser urskillningslöst bombande ut. Över... Det är Irans attack nu eller?
Det där är Iran, Hezbollah, Islamic Jihad, Hamas med flera andra organisationer som gjorde förra veckan. Så där ser det oskyldslöst bombande ut. Samtidigt så ska vi komma ihåg det här med att döda gisslan. Ja, för att Hamas har ju mänskliga sköldar. Hamas gömmer sig bakom de här. Jag undrar vilka som egentligen är fega kräk som inte vågar komma fram och strida på ett öppet slagfält. Eller bara lämna ifrån sig vapnen och ge sig. Och sen undrar jag egentligen, vad har kriget i Irak med det här att göra när vi pratar? Det har att göra med att Netanyahu ställde sig framför kongressen och ljög under ed och sa att Saddam har massförstörelsevapen och han är ett hot mot väst och vi måste bli av med honom för att skapa fred och välstånd i Mellanöstern. Och den freden och det välståndet såg vi. Den freden och det välståndet var ett splittrat Irak över sekteristiska linjer som ledde till att extrema grupper, både Shia och Sunni, började strida mot varandra och utförde massor med hemska krigsbrott. Det var det freden och välståndet som Netanyahu tog med sig till Irak när han övertalade och manipulerade amerikanska politiker att gå in och utföra en olaglig invasion. Som för övrigt, det fanns inga bevis överhuvudtaget för att det fanns några massförstörelsevapen. Han hittade bara på allt, liksom hans sionistpolare i Washington. Så det där är hur Israel bär ansvaret för det där. Men vi kan också prata om när det handlar om fältoperationer, när Israel strider i fält. 2006 försökte de invadera södra Libanon. Det resulterade i att södra Libanon gav dem på käften. De var tvungna att gå i reträtt. De skämde ut sig helt enkelt. De förlorade mot Hezbollah 2006. Och nu försöker de invadera södra Libanon igen. Och de torskar återigen för att de kan inte strida i fält. De är odisciplinerade och de är vana vid att ge sig på män, kvinnor och barn i Västbanken och Gaza som inte har tillgång till vapen. Det enda Israel har som skyddar dem och som håller dem säkra är det ovillkorliga stödet från USA. Iron Dome som har slutat fungera uppenbarligen på senare tid. Och deras flygvapen. Det är de enda sakerna som skyddar dem. Men hela den där ridån om att Israel är oslagbara och har någon slags fantastisk militär som kan besegra fienden i fält, det stämmer inte. De har torskat 2006 och de kommer torska igen. Och de kommer ge sig ut ur Gaza och de kommer inte ha besegrat Hamas. Och de kommer inte besegra Hezbollah heller för den delen. Och de kommer definitivt inte besegra Iran. Okej, om vi börjar med kriget 2006. Ska man vara neutral så slutar det oavgjort. Annars så slutar det faktiskt med en israelisk seger. Det var seger för båda sidor, därför slutar det oavgjort. Vi kan börja där. Inte strida för, säger du. Hur gick det 1967 egentligen? Det var det senaste större... Men vänta, innan du går till 1967. Hur jag är inte klar än. Låt han göra fan. Yes, där undrar vi hur det gick. Det kriget 2006, det slutade oavgjort. Det slutade oavgjort. Neutralt slutar oavgjort eftersom det var segrar från båda hållen i det kriget. Men nu gör ju Israel det man inte gjorde 2006, det vill säga totalvinna över Hezbollah. Och anledningen varför man är inne i Libanon, det är av den enkla anledningen att FN har misslyckats med sitt uppdrag. Libanesiska regimen är alldeles för svag, där bland annat Hezbollah faktiskt sitter i regering. Och dessutom så är Israel nu nödgade till att göra det man gör, med att helt och hållet till inte göra Hezbollah en gång för alltid. Och helt och hållet ta bort deras militära slagförmåga. Med Iron Dome vill jag säga, i samband med de här attackerna som var förra veckan, dog det på israelisk mark totalt sett 10 personer. Och det var i samband med en terrorattack som var i Tel Aviv under de här bombningarna. Då det var 8 personer i Israel som dog, israeler som dog, 2 stycken palestinska terrorister. Och sen var det en till person som dog. En som dog av de här raketattackerna. Det var faktiskt Judén och Samarien, en palestinsk medborgare som dog i samband med den attacken. Ja. Hur många av de här, alltså bara för allmän information, vet ni hur många av de här raketerna träffade? Alltså hur många lyckades inte Iron Dome skjuta ner? Vi har ju sett så att
som Iron Dome fungerar, så det vill jag bara säga, för att de flesta som ser det här vet inte hur Iron Dome fungerar. Iron Dome fungerar med tre olika enheter. En som identifierar de här, en dator som då beräknar och räknar ut, och sen är det de här missilerna då som ska skjuta ner de här. Är det för att de är för snabba som de inte liksom... Nej, den läser HOB för att kunna undvika civila. Dessutom så ska vi komma ihåg att det var mer eller mindre hela Israels befolkning fick gå ner i skyddsrum för att skyddas i samband med det här. Men Iron Dome, inget annat försvarssystem har varit så effektivt som just Iron Dome, där 90-95% av alla fientliga raketer skjuts ner. Och att det har gjort att Israel inte har samma dödssiffror som man egentligen borde ha i samband med de här häftiga attackerna. Det är därför det bara var en person, och det här var inne på... alltså inne i det här området Judén och Samarien då. Yes, Liam. Alltså grejen är att de raketer som avfyras från Gaza är ju opreciserade raketer. Det är inte någon högteknologisk det är inte någon högteknologisk funktion som ligger bakom de raketer som avfyras där. Det gör att Iron Dome väldigt lätt kan skjuta ner de här raketerna. Gazas befolkning och de som strider där, inte bara Hamas utan även PFLP och andra grupper, har ju inte den typen av tillgång till högteknologiskt försvar att de kan skjuta ner raketer. Men Israel skjuter också opreciserade raketer, bland annat från sitt flygvapen, ner på befolkningarna i Libanon och i Palestina. Men det jag ville komma till var snarare att Iron Dome kan försvara mot opreciserade missiler som skjuts av Hezbollah och Hamas. De kan inte försvara sig mot ballistiska missiler som är fjärrstyrda och kommer från Iran. Vi har sett flygfoton klart och tydligt av Nevatim-basen, Hatzerim-basen och andra flyg- och militärbaser som varit träffade och vissa byggnader förstörda helt och hållet av den preciserade iranska attacken. Och det är det som är skillnaden mellan Israel och Israels fiender, är att när det kommer till Israels fiender, har de förmågan att utföra en precis attack så gör de det. Israel däremot är lite mer nonchalanta i hur de angriper sina fiender. De tar gärna med sig collateral damage, civila offer i processen. Och det har vi sett åtskilliga gånger i deras agerande. Jag vet inte riktigt vilken punkt vi ligger på nu. För jag... ja, vi hamnade lite av punkterna. Alltså, ja, ja, men det fungerar. Ja, jag kan återgå till punkten om ni vill. Eller vill du köra någon punkt som du känner? Ja. Jag tänker att vi ska gå till det här. Han pratar om att Israel har ingen vilja av att roffa åt sig mark. Ja. Har du glömt bort hur Israel bildades? Har du glömt bort hur Israel kom till som en stat? Det kom till i samband med att man fördrev 15 000, alltså 500 byar, över 500 byar fördrev man människor från. 750 000 människor som fördrevs från sina hem och som inte fick återvända till sina hem. Hem som man senare tog, roffade åt sig. Israeler och judar fick bo där. Och sen så bygger man sina egna städer och sina egna områden där i. Och det skedde åtskilliga massakrar i samband med detta, bland annat i Deir Yassin och i andra städer och byar i närheten. Vad tycker du om hela den grejen? Förlåt, Liam, Nakban, ja precis. Du kan besvara kring Nakban då. Ja, Nakban, det är ett av de mörkare kapitlerna i mänsklighetens historia, och jag hymlar inte med det. Och att Israel skulle absolut inte utfört Nakba. På samma sätt som staterna i Nordafrika och i Mellanöstern i övrigt inte skulle utfört den judiska exodusen, där 800 000 till 1 miljon judar fördrevs från sina hem, alternativt förföljdes efter kriget 1948. Och det här är faktiskt någonting man skulle kunna undvika helt och hållet. Så.
Och där håller vi med varandra att båda, hoppas jag Liam, att båda händelserna skulle kunna undvikas. Och att jag är beredd att fördöma religiös och etnisk, vad ska man säga, alltså att man har etniskt rensat människor från sina hem. Jag har ett problem med det. Och jag skulle fördöma det oavsett vem som utförde, exempelvis armeniska folkmordet som utfördes av turkiska muslimer. Jag är beredd att fördöma det. Men Israel är strategiska partners med Turkiet historiskt, så de har inte ens erkänt det armeniska folkmordet exempelvis. När det kommer till fördrivandet av judar från historiskt muslimska länder, det skedde som en respons efter Nakba. Och jag fördömer det, jag anser att det var fel, men idén att bara skedde på grund av våldsamt att sparka ut judarna från samtliga länder i Mellanöstern. Det stämmer helt enkelt inte. Många av de här länderna var före detta kolonier. Många var fattiga. Exempelvis i Jemen så var det många människor som gav sig av från Jemen till Israel för att leva ett bättre liv. Det fanns självklart religiösa motiveringar. Men det var också till stor del ekonomiska incitament för att Israel hade en högre levnadsstandard och var ett utvecklat land i förhållande till Jemen. Det som hände med jemeniterna då när man kom fram, det var att man sprayade dem med kemiska bekämpningsmedel och kidnappade många av deras barn och gav iväg dem till vita judar från europeiska familjer. Så idén att alla judar har behandlats likadant stämmer inte heller, utan det har inte varit en stat för judar historiskt. Israel har varit en stat för vita europeiska judar i första hand. Och det är uttryckligen skrivet också i Theodor Herzls Der Judenstaat. Han talar om att göra det till en europeisk stat för europeiska judar. Han talar inte om judar från arabvärlden. De var inte på samma nivå för honom och för de tidiga sionisterna. Vad gäller länder som Irak exempelvis, så har vi dokumenterade exempel som Avi Schleim till exempel, som är en judisk akademiker. Han har dokumenterat och skrivit om hur sionistiska terrorgrupper återigen åkte till Irak och försökte manipulera och övertyga irakiska politiker om att utföra våldshandlingar eller olika typer av förtryck mot judar för att skrämma iväg dem från Bagdad och andra ställen där de hade funnits i hundratals år. Man utförde även terrorattentat, tror jag det är, mot synagogor i Irak för att skrämma dem bort från Irak och få dem att resa till Israel. För man behövde fler människor i Israel. Det var för få judar i landet efter andra världskriget förstås. Så det är inte så enkelt som det framstår, att man helt enkelt bara etniskt rensade alla judar från de här länderna. Det bor kvar judar på vissa håll. Det bor väldigt många judar i Iran, vilket är någonting som många glömmer att ta upp. Och det är klart att de glömmer det. Det passar idén om att Iran och deras proxys alla hatar judar. De vill alla förinta judar, trots att det bor tusentals judar i Teheran och i andra iranska städer historiskt. Så ja, och jag menar, det är väldigt enkelt. 20% av Israels befolkning är idag palestinska araber. Det var en gång 100%. Det var en gång 95% eller 90%. Och vad hände med de människorna? Jo, de fördrevs. Många hamnade i Gaza. Och andra hamnade i grannländerna och i resten av diasporan runt om i världen. Mm. Okej, då kan vi börja med att idag så är ju inte Turkiet speciellt nära vän med Israel. Snarare så är det ju så att Erdogan, han har ju hyllat det Hamas har gjort. Och Israel skapades för att kunna ge judar skydd. En stat där judar garanteras skydd. Det är därför denna Elia finns. För att kunna ge judar skydd. Men alla är välkomna oavsett vilken religionstillhörighet man har överhuvudtaget i Israel. Det måste vi komma ihåg. Det finns inget annat land i Mellanöstern där man är välkommen oavsett så. Varför ser vi inte då lika mycket kyrkor till exempel i övriga Mellanöstern till exempel? Och
Jag skulle kunna svara på det här med Iran och antalet judar. De har ju minskat radikalt, och framförallt efter den islamistiska revolutionen som var där. Judar förföljs om inte de dödas i just Iran, och att Iran är starkt. De stöttar ju Hezbollah, Houthi-rebellerna och Hamas fullständigt. Det är det de gör. Att de stödjer Hamas, Hezbollah och Houthis har ingenting att göra med hur judar har det i Iran. Det finns fortfarande tusentals judar som lever i Iran. De har sina synagogor. De är iranska medborgare. De förkastar sionismen och de har stora problem med Israel för övrigt. Och det finns många andra judar även i väst som håller samma åsikter. Men Irans problem med Israel påverkar inte judar i Iran som har levt där i hundratals, som inte tusentals år. De lever fortfarande där och är fullvärdiga medborgare. Okej, då vill jag ta upp, idag så hålls en stor demonstration i Stockholm för Israel, och där kommer vi få se jättemånga flaggor av Irans gamla flagga, du vet den här med lejonet, va? Den flaggan kommer synas jättemycket, för den regimen var betydligt mycket mer tolerant gentemot judar än vad som är där. Och då ska vi säga att många av de judar som nu, de få judar som bor kvar där, som du säger, det är ju en liten del som förkastar just sionismen. Det ska vi göra bland judar ute i världen, men nu är det inte här en teologisk debatt överhuvudtaget där vi ska gå in och diskutera judar överhuvudtaget på samma sätt. Det jag vill säga kring just det här med perser och judar och iranier och Iran och så, och att bara det att Iran har som mål att mer eller mindre begå folkmord på alla israeler när de stöttar Hezbollah, Houthi-rebellerna och Hamas. Vart är det uttalat att de vill begå folkmord? Ja, men därför att de stöttar militärt och strategiskt och ekonomiskt och så vidare och så vidare. Det är vart har du det i skrift att de vill utföra folkmord? Ja, i Hamas egna stadgar står det. I Houthi-rebellernas egen. Jag pratade om Iran. Vart står det att Iran... Nu, jag stödjer inte Irans regering och jag håller inte med allting Iran gör. Jag är sunni muslim. Men vart står det i Iran? Vart har Iran uttalat att vi vill utplåna alla judar? Vart har Hamas uttalat det? Vart har Hezbollah uttalat det? Det finns inga bevis att de vill utplåna alla judar. Tvärtom. Judiska journalister... Judiska sjukvårdare, judiska journalister har rest till Gaza, har tagits emot av Hamas, har intervjuat Hamas. Okej? Judiska journalister och sjukvårdare och politiker har haft relationer med Hezbollah och diskuterat och haft konversationer med dem. De har hälsat på Hezbollah. Man har rest till Iran, man har sett hur judarna har det i Iran. Idén att man vill utplåna judar i London eller i Tottenham eller i New York, det stämmer helt enkelt inte. Men när de judarna kommer därifrån till Palestina, stjäl någons mark, roffar åt sig någons mark, misshandlar och missbehandlar palestinier och muslimer, ja, då kan man inte förvänta sig rosor och choklad. Då finns det, to every action there's a reaction. Och om man beter sig som att judar är överlägsna muslimer, då kommer muslimerna svara och försvara sig själva. Har Iran rätten till självförsvar förresten? När det kommer till vad då? Israel har attackerat det iranska konsulatet i Damaskus, vilket är en av de värsta krigsbrotten i modern historia, att bomba en ambassad. Den enda gången man har gjort det i modern historia är när USA råkade bomba den kinesiska ambassaden i Belgrad under kriget i Serbien och Bosnien. Och där har USA ber om ursäkt för det tills idag. Så att medvetet bomba en ambassad, en diplomatisk byggnad, är en av de värsta krigsbrotten man kan begå.
De har även skickade en missil och avrättade, lönnmördade Ismail Haniyeh i Teheran. Så min fråga är, när man utför sådana här provokationer, sådana här attacker mot en suverän stat, har den staten rätten till självförsvar eller gäller den rättigheten endast för judar, endast för israeler? Va? Alltså att om Israel blir attackerad har de ju rätt att svara inom folkrätten, och är det så att Iran skulle göra ett fullständigt angrepp mot Israel, säg en markinvasion, då har Israel rätt att svara mot det. Om Israel attackerar Iran, har Iran rätten att försvara sig själva? Det var min fråga. Ja, om Israel skulle göra det, men nu gör ju inte Israel det. De har gjort det, de har gjort det. Jag gav dig två exempel. De attackerade det iranska konsulatet i Damaskus. De attackerade en ambassad. Inget land i världen är så psykopatiska att de angriper en ambassad. Inget annat land än Israel är så psykotiska. De attackerade en gäst, en diplomatisk gäst som fredsförhandlade med israelerna, och så lönnmördade de honom medan de håller på och fredsförhandlar. Det har även kommit ut uppgifter från den libanesiska regeringen att Hassan Nasrallah höll på att komma fram till ett fredsavtal med israelerna. Då lönnmördar de honom. Så idén att Israel vill ha fred eller att de inte angriper alla deras fiender på ett oproportionerligt sätt som inget annat land gör. Har du något svar på det här överhuvudtaget? Alltså, om Israel inte sparar oprofessionellt, om de nu skulle göra det på riktigt att svara oprofessionellt, så skulle man väl ändå kunna gjort Gaza till parkeringsplats, för att citera min egen pappa, inom en halvtimme skulle man kunna gjort. Men nu gör inte Israel det. Men vänta nu, föreslår du alltså att bara för att man inte släpper en atombomb på Gaza exempelvis, så betyder det att det inte är oproportionerligt? Det är förstår du vad proportionerligt är? När man talar om att strida mot en fiende, då talar man om att strida mot en fiende. Men att medvetet släppa opreciserade bomber från flygplan, att opreciserat skicka missiler, att opreciserat angripa byggnader och så vidare där civilbefolkningen befinner sig, det är inte proportionerligt enligt någon måttstock. Ingen i världen som är ärlig och som har två hjärnkällor förstår det som att vara ett proportionerligt svar. Ingen. Det är bara det att ingen vågar säga som det är, för det handlar om Israel. Hade det varit ett annat land, exempelvis Ryssland, så hade man sagt som det är. Men man vågar inte när det handlar om Israel, för att man har någon slags bild, man har någon slags skuldkänsla, förintelsen i västvärlden, och därför vågar man inte säga som det är. Israel är en psykopatstat, och det enda sättet vi kan få fred i regionen är genom att det internationella samfundet håller Israel till svars för sina krigsbrott, för att använda mat och hungersnöd som ett vapen, genom att inte släppa in tillräckligt mycket förnödenheter i Gaza. De här sakerna måste Israel hållas till svars för. Om de inte gör det, Då har vi kastat ut folkrätten genom fönstret. Nu kan vi börja med det här med maten. Israel förser Gaza med kalorier motsvarande genomsnittsamerikan, fast lite mer varje dag. Det här är fastställt. Där finns det undersökningar på som har gjorts. Men vilka undersökningar? University som gick ut med. Varför ser man att barn svälter då? Och att familj... Ja, det tänkte jag precis komma till, att Hamas plundrar ju de här hjälpsändningarna och tar maten för sig själv. Okej, och vad säger du om mjölmassaken då? Mjölmassaken måste jag själv gå in Mjölmassaken. Man kom med en lastbil in i Gaza. Man lämnade lastbilen, den hade mjöl och andra förnödenheter. Människor sprang dit för att ta mjöl. Israeliska soldater öppnade eld och pepprade ihjäl massa människor som sprang för att hämta mat. Man sprängde en bistånds, två biståndsbilar med tydliga tecken på World Aid Kitchen. De hade tydliga tecken och skrift på taket på bilarna. Man bombade dem från flygplan. Lever du i verkligheten?
Jag har inte hört talas om. Lever du i en annan värld där Israel ger enhörningar och sockervadd till sina kompisar och till sina fiender? Nej, jag skulle vilja gå igenom den här privata enrum, och det här skulle kunna vara ett ämne för nästa debatt. Skulle kunna vara. För jag har inte hört talas om den här först nu. På riktigt, jag har inte hört talas om World Aid Kitchen, de bombade biståndsarbetare. Jag har inte hört talas om den. Nej, jag har inte hört talas om den här. Okay. Och det kan vara till människa. Allt det jag nämner nu, och jag sa det också i debatten med Aron. Tro inte på mig, tro inte på det jag säger. Kolla upp och överväg det jag tar upp på egen hand. Kolla upp allt det jag säger och fact-checka mig. Jag tänkte titta lite på, vi har gått in lite på ideologin gällande bosättarna i Västbanken, ja. Och vad som ligger bakom den här markstölden, det här stjälandet av egendom och så vidare. Jag tänkte fråga Rasmus, har du samiskt påbrå? Det har jag inte, nej. Okej, intressant. Och du bor i Funäsdalen? Ja, det gör jag. Ja. Funäsdalen är ett gäng samer. Ja. Mm. Och Funäsdalen var ju historiskt samisk mark. Östranelags mark skulle jag vilja säga. Så, men absolut att det har funnits och verkat samer här under lång tid. Det som händer i Västbanken och har pågått under lång tid är att judiska bosättare kommer in. Det här är extremistiska fundamentalister som anser att Toran och Talmud är lag. Och det är den lagen de vill se i Israel. De är inte annorlunda än de extrema grupperna vi har sett i Syrien exempelvis. Skillnaden är att de tillhör en annan religion. De kommer in, de stjäl mark, de raserar olivlundar, de dödar får, de skär av vattenledningar. Och sen så kommer militären in och skyddar dem. Och majoriteten av dem hålls aldrig till svars för de våldshandlingar de utför mot palestinier. Det fanns ett exempel från tidigare år. Det här är långt före 7 oktober i byn Duma i Västbanken. Man attackerade en byggnad där en familj låg och sov, Elda Webshe-familjen. Man tände eld på byggnaden. En av sönerna, den äldsta sonen, och hans föräldrar lyckades springa ut ur byggnaden men fick allvarliga brännskador. Men den lilla pojken, sonen Ali Elda Webshe, som var en liten bebis vid den tiden, kunde tyvärr inte komma ut ur byggnaden och han brann upp levande. Under rättegången som hölls i Israel därefter så samlades judiska extremister utanför, bosättare. Man hoppade runt och firade och skrattade och skrek "Ali är på grillen" på hebreiska. Bland de som firade var Itamar Ben-Gvir som nu är Israels säkerhetsminister. Om jag minns rätt. Det stämmer, va? Förlåt? Han har ingen makt just nu för att Israel styrs av ett krigskabinett. Men hans officiella post är säkerhetsminister. Ja, men han är fortfarande, han är inte i tjänst just nu. Han är också borgmästare i Jerusalem, vilket också är intressant. Ideologin är judisk fundamentalism. Vi pratar ofta om islamisk fundamentalism. Vi pratar ofta om att vilja ha sharia-lag och så vidare. Men det man aldrig pratar om är judisk fundamentalism. Extrema religiösa judar som vill roffa åt sig mark, och de säger att det är det här vår religion säger att vi ska göra, att vi ska ta mark från nationerna. Och du har exempelvis kung David Yeshivan som har kopplingar till IDF, där man lär ut exempelvis att goyim, icke-judar, ser fram emot och vill vara våra slavar. Man lär även ut att fascismen i sig inte är en dålig idé. Det var bara det att det tyvärr användes på judarna under andra världskriget. Så man erkänner att Hitler hade faktiskt bra idéer. Det är det här som lärs ut i vissa judiska yeshiva, alltså religiösa skolor, som är kopplade till den israeliska militären. Så det här är indoktrineringen som sker innan soldater ger sig ut i fält för att döda muslimer och araber. Sådana som Ebba Busch och Jimmy Åkesson och andra fanatiker i den svenska regeringen åker till dessa bosättningar på besök
tar på sig t-shirtar med IDF. Och många storbolagsägare i väst finansierar dessa bosättningar. Bland de kristna evangelister i USA exempelvis. Och Rupert Murdoch som äger Talk TV där Piers Morgan sitter och ställer väldigt, väldigt lågbegåvade frågor. Så det här är liksom situationen. Och när det kommer till kristna fundamentalister i USA, de anser enligt deras tolkning av Bibeln att det behövs, man behöver flytta alla judar till Palestina, till det historiska Palestina, och man behöver rensa området, för att ju snabbare man bildar Israel och bygger upp det tredje templet, alltså på Al-Aqsa, man river Al-Aqsa och bygger tredje templet där, då kommer Messias återvända, som för dem är Jesus. Och vad kommer han göra enligt Nya Testamentet? Enligt deras tolkning, jag säger inte att alla kristna tror det här, men de evangelisterna i USA som stödjer Israel, de tror att Jesus ska utföra ett folkmord på judar som straff för det han gjorde, det som gjordes mot honom där han korsfästes. Så det här är deras tolkning, och det finns en Vice-dokumentär om det här som man kan titta på. Why Christian Evangelists Love Israel. Den finns på YouTube. Och de säger uttryckligen och hänvisar till bibelverser. Så det är kristna fundamentalister, judiska fundamentalister. De hatar egentligen varandra, men de har gått ihop för att ge sig på muslimer och araber. Och det är där Israel kan hämta sitt stöd från USA. För att kongressen har ett stort stöd. Den amerikanska befolkningen har ett stort stöd från de här radikala religiösa extremisterna då. Alltså de här religiösa extremisterna, oavsett om de är judar eller om de är kristna. De är väldigt kraftig minoritet, ska vi säga. De är väldigt, väldigt få i jämförelse med religionsutövarna i stort. Och de har fan om inte ett stort stöd. Så, och skulle jag konvertera tillbaka till att bli kristen, då skulle jag definitivt inte stå med de här. Kan man räkna ut marslet, samma sak om jag skulle konvertera fullt ut till att bli jude. Och grundprincipen är dels för att jag inte håller med de här kan ju bara dra åt helvete. Det här är verkligen inte bra för fredsprocessen. Där håller jag med att där ska man upphöra helt och hållet med de här bosättningarna, och man ska hålla sig till de gränser som finns. Och där håller vi med varandra, att där ska vi verkligen hålla det så. Och det är knäppjökar som tror sig ha rätt att göra de här sakerna. Och att Jesus skulle göra ett folkmord, alltså det är den sjukaste konspirationsteorin jag någonsin har hört. Och jag kan ge dig bibelversen. Det är Zakaria som det står att två tredjedelar kommer utplånas, och då tror man att detta syftar på judarna. Det här är kristna evangelisters tolkning av de här verserna då. Att Israel ska byggas upp och sen ska två tredjedelar utplånas. Så en tredjedel kommer konvertera då när Jesus återvänder, och två tredjedelar kommer utplånas. Det är det här de ber för, och det är därför de stödjer Israel. Jag ville poängtera en sak om gränser bara snabbt. Just gällande gränser. Vart slutar Israel? Det är enligt de 1967 års gränser plus Golanhöjden. Okej. Israel har inte definierat sina gränser. Det har de visst gjort. Vart har de definierat sina gränser? De går med på 1967 års gränsdragning. Det gör Hamas också. Ja, Hamas det. Hamas vill utplåna hela Israel. Hamas har uttryckligen sagt, flera Hamas-ledare har uttryckligen sagt att vi är beredda att göra en kompromiss och gå med på 1967 års gränser. Men poängen är att Israel är inte ett land som har definierat sina gränser. Och anledningen att de inte har gjort det är för att det finns ett uttryckligt mål bland många i den israeliska militären och den religiösa extremistiska de grupperna att fortsätta utöka Israel, fortsätta roffa åt sig mark. Det här är målet. Alltså, vi kan avrunda om ni vill det, eller ta sista frågorna. Jag tror vi har kört över en timme. Ja, vi har definitivt gjort det. Ja.
timme. Men det har varit en väldigt givande debatt och för att svara på. Det är inga pjökar som gör det här. Det är extremister. Väldigt liten andel personer som gör det här. Och ja, Israel har tydliga gränser. Har en tydlig får jag ställa dig en fråga bara, Rasmus? Det är ingen liten andel. Majoriteten av israeliska befolkningen enligt enkäter vill inte bo grannar med araber. De vill inte gifta sig med araber. De vill inte bo sida vid sida med araber. De vill inte ha att göra med araber i stort sett. För att Israel är ett rasistiskt samhälle. De hatar araber och muslimer kollektivt. Den överväldigande majoriteten av Israels befolkning stödjer vad militären har gjort, inklusive de krigsbrotten. Du får inte glömma att för några dagar sedan så åkte några soldater fast i ett militärläger där de våldtog en palestinsk fånge med batong på kamera. Och då gick israeliska demonstranter ut och började demonstrera. Inte för att de var emot det här våldtäkten som skedde på kamera, utan för att de ville se till att de här soldaterna som är våldtäktsmän, de ville se till att de blev släppta. De var upprörda. Hur kan ni åtala människor för att de våldtar? Hur kan ni åtala människor för detta? De våldtar ju en terrorist. Då får de göra precis vad de vill med honom. Vad tycker du om det? Jag tycker det var helt rätt att man åtalade de här jävla asen och avskedade dem från sina tjänster och kickade dem här fullständigt. Och det här är ju lite baksidan också med yttrandefriheten, att det finns knäppjökar, att knäppjökar får komma till tals. Men det är bättre att knäppjökar kommer till tals än att de griper makten. Så folk får höra vilka jävla idiotiska förslag de har och idiotiska idéer. Och det här är ju verkligen inte att de här skulle släppas överhuvudtaget. Det kan man räkna ut med arslet. Så. All right. Ja, det är bara något du påstår. Det finns inga bevis för det. Den här snubben som för övrigt intervjuades på israelisk tv flera gånger, han har blivit något av en kändis i Israel nu efter att han våldtog en palestinsk fånge. Så att hela den israeliska befolkningen, det är ett apartheidsamhälle. Det är byggt på rasism och på att hata araber och muslimer. Statistiken talar för sig själv. Det finns organisationer som Lechava som försöker hindra arabiska män från att gifta sig med judar. Det finns en omfattande åsikt bland majoriteten av befolkningen att det Israel gör är bra. Där man uppger att för övrigt, du sa att 40 000 människor har dött. Enligt en vårdjournal, The Lancet, de rapporterar att det egentliga dödstalet ligger närmare 250 000 människor. Det är i så fall mer än 10% av Gazas befolkning. Så det egentliga dödstalet är mycket högre än vad vi kan rapportera för att det är så många människor som är försvunna. Och 300 000 byggnader, 300 000 bostäder har sprängts i Gaza. Om man inte för kollektiv bestraffning, varför spränger man 300 000 byggnader? Det är 10 byggnader per Hamas-krigare. 10 byggnader per Hamas-krigare. Varför har man sprängt så många bostäder? Varför gömmer sig då Hamas i tunnlar? Det är 10 byggnader per Hamas-krigare. Man beräknar att Hamas är 30 000. De har sprängt 300 000 byggnader. Hur är det inte kollektiv bestraffning? För att det är inte det. För att man har också varnat och att man försöker undvika till största möjliga mån också att undvika civilt lidande. Om jag inget varnar annat det... fram på det sättet som Israel har gjort med att varna, att skicka ut alla dessa telefonsamtal, att skicka ut dessa sms, dessa flygblad som man har gjort. Inget annat land har någonsin fört en sådan omfattning, åtminstone på att varna civilbefolkningen och försöka undvika civilbefolkningen så långt det är möjligt. Jag tycker att avslutande ord då från Leon. Men det ändrar inte faktumet. Jag kan fortfarande inte spränga ditt hus även om jag varnar dig. Det blir inte legitimt ändå. Du måste bevisa att det finns någon typ av militär måltavla i byggnaden. Och som jag sa till dig, 10 byggnader per Hamas-krigare. Är det proportionerligt? Ja, alltså sett till hur Hamas har sin infrastruktur och sina... sitt upplägg så
Men absolut att man skulle kunna gjort det på andra sätt, det vill säga att det inte sprängt lika mycket och att man att det också förstör också byggnadsarbetet av gasen. Nu har vi inte med att diskutera så mycket framtid i den här debatten, men det här blir väl mitt avslutord hela, och jag tycker absolut att Israel inte skulle bombat lika mycket utan att man skulle fört på annan krigföring, som till exempel att tidigare vattenfyllda till exempel de här tunnlarna, men att man har fört krig på annat sätt. Varit inom IDF, så att... Vad händer med gisslan om man fyller tunnlarna med vatten? Tyvärr så kommer gisslan gå under, och det är därför man inte har gjort det. Så att det är därför man inte har gjort det i den utmärkelsen. Så därför var det så pass knepigt att göra. Men de tunnlar där man har befriat skulle man kunna gjort det i betydligt mycket högre utsträckning. Och det var det jag menar. Jag kanske var lite otydlig tidigare. Men det här blev väl avslutande ord från mig. Jag låter Liam få ta slutklämmen då. Ja, alltså jag kan ta den annars. Jag har två frågor jag skulle vilja ställa till er. Jag skulle jättegärna vilja fråga dig och dig en fråga bara innan jag avslutar. Rasmus, jag hade velat ställa dig frågan bara snabbt. Du behöver inte svara på den om du inte vill. Men är du troende? Alltså... Ja, om jag skulle bekänna mig till någon form av tro så skulle det vara judendom. Men jag skulle definiera mig själv som att vara en liberal jude om jag absolut måste säga någonting. Men nu bor vi ju faktiskt i en demokrati så att vi inte är tvungna att säga det i lika stor utsträckning. Men absolut skulle jag kunna säga att jag är en liberal jude, skulle jag kunna säga. Jag syftade mest på så här, känner du att du har en rätt att Israel ska vara ditt hem? Liksom? Alltså, känner du att... Jag anser att Sverige är mitt hem just nu. Men det skulle kunna ändras i framtiden om jag flyttade utomlands eller att jag... Ja, det jag menar är baserat på heliga skrifter. Alltså tycker du att liksom... Den förföljelse som judar har varit med om i historien och att judar behöver en plats att vara garanterat trygga och säkra på. Så ja, och då ska man kunna leva i samklang med de som även VTNs... Alltså någonstans historiskt har velat sett ens undergång, även sina egna som har velat sett ens undergång någonstans, därför att det finns sådana. Mm. Absolut, och det är därför den här frågan har levt på som de har gjort. Right. Liam, jag har en fråga till dig, en slutgiltig sista fråga, och det är: fördömer du Hamas? Hade du, Rasmus, eller Kalle, eller jag bott och levt i Gaza under de senaste 16 åren, eller egentligen dessförinnan också, så hade vi förmodligen joinat Hamas. Hamas är ett resultat av ockupationen. Ingen ockupation, ingen Hamas. Sanningen är att Sheikh Yassin, som var Hamas grundare, sa uttryckligen i en intervju på 80-talet att även om det var min egna bror i tro, alltså en annan muslim, som kom till mitt land och ockuperade mig, så hade jag bekämpat honom. Så det här handlar inte om något inbitet hat mot judar, utan i det här fallet händelsevis så är förtryckarna, ockupanterna, judar. Och det är därför Hamas för en kamp emot dem. Det är inte för att de har någon vilja att ge sig till New York eller London och attackera judar där. Så är helt enkelt inte fallet. Och den främsta anledningen till antisemitism idag är Israels agerande i världen. Om Israel slutade existera som stat eller nedmonterades eller gav araber samma grundläggande rättigheter, så skulle folk inte hata Israel eller förknippa Israel med judar och ha en negativ. För jag vet att antisemitism håller på att öka nu. Men det är till störst del på grund av hur judar i Israel behandlar muslimer och kristna. All right. Okej, grabbar. Tack så jättemycket för den här debatten. Vi kanske kan göra en del 2 någon gång om ni är intresserade eller liknande. Jag tyckte det gick bra. Tack absolut. Så mycket, Rasmus. Tack, Liam. Tack. Ja, det här blir jättebra. Jag kommer länka era sociala medier och sådär i beskrivningen och så vidare. Men som sagt, jättebra debatt. Fredligt. Ändå riktigt bra. Starkt av båda att ni ställde upp. Och ja. Jag vill...
först tacka Liam för den här debatten. Att vi faktiskt kunde någonstans mötas på vissa punkter och andra punkter så håller vi överens om att vi inte är överens. Och tack Carl för bra moderering av den här debatten. Fantastisk moderering. Tack så mycket själv alltså. All right, ja men grymt. Då får ni som kollar ha det bra. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Följa de här grabbarna på sina sociala medier. Allt det. Likea videon om du kollar på YouTube eller TikTok eller vad som helst. Whatever. I alla fall, kärlek till er. Värna om öppet debattklimat liksom. Mm. Tack. Tack så mycket. Tack så mycket. Okej, nu ska jag trycka här. Stop recording, se vad som händer. Där är jag.